Lä! Vad gör du? Sagt mig att korv. Jag har ett riktigt jobb. Jag kan inte stå och ånga fucking broccoli på jobbet. Jag har inte tid med det. Och du har rökt. Vad fan vill du nu då? Behöver du pengar till botox eller? 5 år gammal eller? Mm. Jag tycker att du borde skaffa Tinder. Det är väl viktigare med jobben än att jag ska träffa en random knullkille. Jag har en sak som jag måste berätta för dig. Jag är din favoritsyster. Jag flyttar ut.